Jon Arning, välkommen till Sirius först och främst. Tack så mycket. Hur känns det så här efter första träningspasset? Ja, men det känns bra. Det är skönt att komma igång igen. Det var ett tag sedan jag tränade fotboll, så att det känns skönt att vara igång. Ja, varför hamnar du i Sirius? Ja, men så var det ju en del olika anledningar. Framförallt så bor vi väldigt nära och så fick jag möjlighet till att arbeta vid sidan av ett bra arbete som kan leda till mycket positivt för mig. Så jag ville ta den chansen. Vad tror du att du kan bidra med på planen i år? Ja, men jag förhoppningsvis den erfarenhet jag har och med de kvaliteter som jag har med mitt passningsspel och min klokhet och sådär, så hoppas jag att jag kan bidra med något. Vart skulle du placera dig själv på planen? Centralt på mittfältet någonstans. Det är väl där jag kan spela både offensivt och defensivt. Vad har du för mål för den här säsongen? Nej, men mitt mål är att ha kul med fotbollen liksom. Hoppas jag får en säsong där det blir kul och att vi spelar bra fotboll och förhoppningsvis kan ta steget upp i Superettan. Ja, tack så mycket. Tack.